Räddningstjänsterna i Landskrona, Svalöv och Bjuv samarbetar. Vi finns till för dig och vårt huvuduppdrag är att rädda liv, men vi gör mer än så. De vanligaste olyckorna vi rycker ut till är bränder och trafikolyckor. Vi är i tjänst dygnet runt, alla dagar, hela året. I vårt arbete ingår tillsyn av byggnader och verksamheter. Vi granskar också brandskyddet vid större tillställningar och när du ansöker om bygglov. Vi ger också tillstånd om hantering av brandfarliga och explosiva varor. Genom Simab erbjuder vi brandskyddskontroll och sotning. Om du vill välja annan sotare eller sota själv så kan du ansöka hos oss. Vi ger utbildningar om bland annat brand, första hjälpen och hjärt-lungräddning. Dessutom träffar och utbildar vi kommunernas barn och ungdomar. Hos oss kan du låna flytvästar till både stora och små. Eller passa på att besöka oss när vi har öppet hus. Vi sprider kunskap till allmänheten om hur man skyddar sig mot brand. I hemmet, i bostadsområdet eller ute på stan. Hör av dig om du har frågor, behöver råd eller om något inte verkar stå rätt till med brandskyddet. Besök gärna vår hemsida och våra e-tjänster.